Välkommen till en video. Woo! Det är jag, Figurebossen. Idag ska vi spela Dropper grej. Glöm inte att prenumerera. Det är väldigt viktigt så ni inte missar Roblox saker som jag gör. Så Dropper grej. Väldigt lätt. Den här första nivån är superlätt. Så ja. Vi ska försöka göra alla nivåer idag. Så det kommer bli roligt tycker jag. Det tror jag. Ja. Hoppas det kommer bli kul. Hoppas ni gillar den. Om ni gillar den ni kan väl kommentera. Vilken nivå var er favorit? Gör det. Bang! Vi är redan på nummer 3. Oh, snögubbar. All right, det här kommer bli ser du? Skitbra Roblox-spelare är jag. Och min avatar, den är sjuk. Sjuk bra, den är inte sjuk, den har inte virus, men den är sjuk bra. Vi är redan på nivå 5 av 47. Wow. Vi såg oss snabbt igenom det här, nu gör jag ingenting, bara går rakt ner. För det var lätt nivå. Pang! Vad är det här för nivå? Åh, en telefon. Oh, en telefon. Jag vill ha en telefon. Så, det var lätt. Det var väldigt lätt. För lätt. Kom igen, spel. Var är mitt motstånd? Jag vill ha lite svåra saker. Vad är det här? Så, det där var bättre. Jag trycker på min himla knapp. Nej. Bossen och Fika gillar inte den här. Ser du? Bossen och Fika avskyr den här nivån. Ja, det var ju det. Ja, men jag fortfarande avskyr den nivån. Vem gillar tåg nu för tiden? Ingen. Det här är ju lätt. Klart. Pang. Jag är så bra på det här spelet. Yes! Och regnbågskatt. Wow. Och vi gör så här. Nej. Jag är bättre så här. Pang. Vi är så bra på det här spelet. Vi är på nivå 11. Vi har bara 36 nivå klar. Kvar. Jag menar, okej. Fika bossen, vi är på nivå 12. Ja, om ni vill vara min vän på Roblox, skriv in Fika bossen som det står uppe precis där. Om ni nu ser, och så kommer jag acceptera det såklart, så ja. Om ni vill vara min vän. Ja, tvätta händerna också, det är viktigt. För, ja, det är viktigt. Måste göra det nu. Åh, bilar. Vilka fula bilar. Nej, de är fula. Är de elbilar? Nej, de är inte elbilar. Är de Teslor? Nej, de är inte Teslor. De är fula bilar. Okej, en buss. Buss. Ja, buss. Den här var ju lätt bussgrej. Bang, vi klarar av det. Oh, moln. Jag faller ner från himlen. Va? Hur dog jag? Huh? Spel hur? Det gör jag. Nej. Jag spelade här från dagen. Fick det på första försök. Ska jag prova att göra det igen. Yes! Vi fick det på första försöket. Det var snyggt. Det är bra saker. Va? Jag rörde inget. Ja! Det var lätt. Applåder. Tack så mycket. Jag vet. Vad är det här? Det var ju lätt. Persika. Det är en persika, va? De här persikorna, jag vet inte om det är persikor. Om det inte är det, förlåt. Oj, jippi, lådor, jag gillar lådor. Jag är redan på nivå 20, oj. Här är det snabbt. Lätta droppers, vet du. Om du vill spela det här spelet på Roblox så behöver du bara skriva in droppers. Så kommer det upp en gubbe som ramlar ner. Och så står det dropper plus 20 nivåer, bla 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 bla. Och så kan ni spela den. Om ni vill, alltså. Bara om ni vill. Jag tvingar ingenting. Bara om ni vill. Jag vet inte hur jag överlevde med, men vi gjorde det. Vad är det här? Den här är så lätt.
Det var lätt. Det var lätt. Japp. Men varför har de ananasen pistoler? Jag ska inte fråga varför. Men okej, okay, varför har de pistoler? Jag fortfarande frågar, för jag vet inte varför ananas har pistoler. Ska det bli tredje världskriget eller med vad är det här? Nej. Ja, vi fick det. Jag avskyr den här nivån, så jag är glad att jag fick bort det. Åh, det här är bara rakt ner. Kolla. Man behöver inte göra... Jag gör ingenting. Kolla. Wow. Så lätt. Om ni gillar mer dropper-videos, ge den här videon en like så jag vet. Åh, de gillar det. Vi gör mer. Så, ja. Nej. Jag fattar inte att jag är så dålig på den här. Sist jag spelade det här om dagen. Fick du på första försöket. Det här är ju lite grann. Nu. Yes, vi klarar det. För vi är bra på droppers. Kom igen. Bang, det var lätt. Jag vet inte om det borde vara 30. Åh, Pepsi. Jag gillar Pepsi. Pepsi är gott. Tycker jag. Det var nära. Det här var lätt. Det var lättare än jag trodde. För det, vi bara hoppar ner och så flyttar oss en gång. Nivå 30 redan. Och den här var ju rätt lätt. Kolla. Bam! Vi överlevde. Yeah! All right, vi klarade det. Nummer 30, vi är nu på 31 tror jag. Ja, vi är på 31. Vi går väldigt bra, snabbt. Snabbt för oss, all right. Wow, det där var svårt. Men vi klarade det ändå, för vi är bra på droppers, ja. Militär. Fina flygplan och bomber och allt. Är det bomber? Nej, det är fallskärmar, det är ju coolt. Yes, vi klarade nummer 33. Ja, 33. Nu, skateboardnivå. Här är ju cool, tycker jag. Ja. Bang, vi klarade det. Nummer 35. Jag ska slå hela spelet här. Det är 47-46 nivåer, jag vet inte. Något sånt där. Ja, den här kommer måste jag. Nej, jag träffade den där. Jag har provat att hoppa. När jag har spelat här själv, inte för en video, så har jag provat att hoppa. Inte i det. Man måste hoppa. Yes, vi fick det. Vi måste hoppa i cirkeln. Men det är ingen cirkel, det är en donuts, pizza. Nej, pizza, det finns ingen pizza. Donuts. Jo, pizza, det här är pizzanivån som jag gillar så himla mycket. Pizza är gott, fika är bättre. Ja, så. Hoppar vi ner här. Okej, jag kan se. Slut. Ja, det var rätt. Det var bra. Okej, vad är det här? Jag ska inte ens fråga vad det här är. Jag vet inte vad det här är. Hej, jag är på högsta nivån. 38. Som 100. Yes, vi fick det. Bra. Kom igen. Yes, äntligen. Äntligen. Och det här facegubben. Ja, det är facet. Jag gjorde en sån här som var samma sak. Men större, så det här blir svårt. Eller inte, för vi klarar det, för vi är bäst på det här spelet. All right. Kom igen. Kom igen.
Yes, vi klarade det. Det var bra. Yippee. Oh, massa huvuden. Massa huvuden. Massa huvuden. Nej. Massa huvuden. Okej. Okay. Jag rörde inget. Nu hoppar vi. Oh, man kan gå igenom dem. Det var ju bra. Det var ju bra. Vad är det här? Åh, oh, vatten. Ja, oh, drick vatten. Vet ni vad man kan också använda vatten till? Tvätta händerna, vilket ni måste göra. Tvätta händerna. 44. Jag är nästan klar, va? Wow, massa trä. Massa trä. Wow, wow, wow. Det ser konstigt ut. 45. Åh, oh, massa datorer. Det är inte min gaming setup. Oroa dig inte, jag har inte en gammaldags gaming setup. Jag har ett sprillansnitt. Toppklass. Ja, det var det. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Allt sånt där. Så likea också. Ja, och kom ihåg, om ni vill vara min vän på Roblox så finns, skriv in det där på vänner. Skicka mig en vänförfrågan och jag är klart jag kommer acceptera det. Så ja, det var allt för den här videon. Hej då!